Ja, hej hej och välkommen till Inga konstigheter. Det är jag som är Figgen och idag ska vi faktiskt göra det första riktigt farliga på dagen. Mm. Vi ska lägga in saker i våra kära burkar i klorent heter det här, men det är ju klorin, det är ett annat varumärke. Men det är en klorbaserad lösning. Det som är farligt med det här är att det kan bilda klorgas. Så vi får se om vi blir monetized på den här. Men, vill du bara stötta oss ändå? Även om vi inte är monetized på den här, ja, då kan du bli medlem på kanalen och då får du massa extra material. Då kan du också köpa vår merch som finns på ingakonstigheter.nu. Nu sätter vi igång. Vi har gurka, tomat, Elsa, oj, hårig situation, vinigum och fläskkotlett är det vad vi ska lägga in idag. Så vi börjar egentligen så här att vi ska lägga in sakerna först och sen den här. Mm. För vi vet inte hur mycket gas det kommer blandas. Så de här kommer få stå utomhus den här gången. Och vi kommer även öppna dem utomhus för att minska risken för klorgasexponering som är skitgiftigt på riktigt. Man ska inte ha det här i ögonen. Nej, eller i lungorna. Eller på huden. Eller på huden. Man ska inte ha det här på kroppen. Nej. Men vadå? Polar och så, det är ju klor och så vidare. Ja, i vatten. Ja, men det är väl väldigt, väldigt lite. Det här är lite mer koncentrerat. Så man ska inte sniffa på det här? Jag är inte kemist, men vi försöker vara så försiktiga vi bara kan. Ja. Jag tänker, jag är inte lat av, men jag tänker att vi börjar att göra enklast först. Så vi lägger i tomat. Vi kommer fylla på sen efterhand och bara pang, stänga för att minska risken. Vi sitter även också i ett väl ventilerat rum så att det är lugnt. Thomas. Ja. Ja. Här sitter jag och strokar Elsa lite. Ta fram en burk nu innan du. Ja, innan jag innan vi blir strikade. Exakt, för något annat. Här är vi Elsa. Elsa har vi sagt ska få följa med på en resa och ockupera en burk tills hon inte finns kvar typ. Tror du att det här blir hennes sista resa? Nej. Det här är bara början. Okay. Men hon kommer nog tappa ett annat hårstrå, skulle jag kunna tänka mig. Och hennes kläder kommer bli vita. Ja. Tror jag också på. Senast vi la in saker i burkar, avsnittet finns här uppe någonstans. Då var ju huvudet helt snett på henne. Mm. Men det verkar ha balanserats ut på något sätt. Oj, med huvudet för då? Ja. All in. Så. Sen då har vi en gammal klassiker. Nu hittar inte jag bäset. Men det här är vanliga vinigum. Eller de är inte vanliga eftersom det inte är bäset, va? För det är väl de som är old school. Originalet, ja. Åh ja. Oh, nej, det ramlade ut den. Okay. Men de här, de är väl ren kemi till att börja med, känns det. Alltså det finns ju inget naturligt i de här. Eller gör det? Ja. Socker kanske. Det är, tänk på det här med naturliga ingredienser. Mm. Uran är också naturligt. Ja, allt är naturligt. Exakt. Ja, om det inte är manifest. Alltså, om du har A och B och sen plump, då blir det naturligt. Inte naturligt. Om du säger att är inte vispgrädde inte naturligt? För att du har luft och grädde. Exakt. Då är det man-made liksom. Ja, jag vet inte var gränsen går. Lämna kommentar. Tänker jag rätt? Och har ni sett så här långt? Passa på att tumma upp klippet. För vi är jättetrevliga individer här. Din jävla idiot, jävel. Edgy. Ed Sheeran. Jag tänkte precis. Sen, jag tänker så här, Thomas. Du måste skala den där. Varför då? Nej, alltså ta av plasten. Ja, ja. Knäcka en gurka, det gör man inte varje dag. Nej, det gör man faktiskt inte. Jag tycker det här är det godaste här inne. Det är säden. Gör som man brukar göra med avlånga saker. Tryck ner så mycket du kan. Liksom. Exakt. Tar det stopp så får man liksom... Mm. Nu måste vi desinfektera den där gurkan för att du äter på den. Ja, det sabbar experimentet. Liksom. Men det blir ju faktiskt så att vi kommer ju... Klera ganska mycket bakterier från de här burkarna, om vi säger så. Mm. Hur som helst. Sist men inte minst, nu faktiskt på riktigt, är ju då kotletten. Kotletten är ju liksom en del av grisen som sitter lite bakom örat. Ett bra människosubstitut är ju gris. Absolut. Det konstaterade vi sist också när vi håller på med burkarna. Så att den här sitter ju liksom så här. Alltså det är inte örat, utan bakom örat. Så. Trevligt, tycker jag. Nuff, nuff. Det är alltså 9 på franska. Den är ju barnsäkrad, den här. Och det har ju kommit fram, det här för mig så här att väldigt många sådana här barnsäkrade grejer är väldigt enkla för barn att öppna upp. Mm. Det har för mig om det var plus eller något sådär där som man har test med en 3-åring som fick öppna farliga saker. Mm. Typ tugga på uran och sådär. Sverige. Sverige, shit. Lukta inte på det där nu. Nej, det ska vi faktiskt inte göra. Vi kommer varken lukta eller smaka på det här. Det ska jag berätta. Låt det gå, låt
låt det gå. När Elsa fylls med klor. Känns som vattnet här blev grönt på dräkten. Jag vet inte om det bara är en tint på grund av gurkans. Den skakar faktiskt om. Så gurkan får suga åt sig lite, va? Skitbra. Så. Sist men inte minst, vad gör sånt här med kött om du har det för länge? På fingrarna till exempel. Nästan. Ta en liten slurk till, Thomas. Vet du varför? För den goda smaken skull. För den goda smaken skull. Och det var lätt att öppna den. Ja. Den kan ju inte vara barnsäker. Nej, om jag kan så kan alla, så att säga. Det pyser lite från köttet. Det ska bli skitintressant att se. Vi kommer komma tillbaka efter en resa in i framtiden som sker om en 4 veckor ungefär. Välkomna tillbaka ska ni vara. Nu har det gått 30 dagar. Mycket har hänt. Bland annat så var jag och Thomas ute och spelade in en video med Sportfiskarna som kommer inom kort här på kanalen. Och det som hände då var ju att jag kanske brände mig lite grann, lite överallt. Så att glöm inte att använda solskyddsfaktor när ni är ute på sjön. Ja, eller överallt när det är varmt och soligt och så vidare. Det är bara värmen som gör utan faktiskt solen. Och det är fler som skulle behöva ha det här kanske. Jag vet inte. Jag minns ju knappt vad vi har här, Thomas. Jag vet att det är klorin. Det är därför vi sitter utomhus. Ja. För att minska risken att vi andas in. Vi har god ventilation, så att säga. Och det är en säkerhetsgrej. Vi börjar härifrån, eller? Nej, vi börjar här. Vi börjar här. Här tar vi. Okej. Det vi har här är ju någonting som ser ut som gurka. Tror jag. Jag tror det är gurka. Det är gurka. Och nu ska vi så här. Det är så här att jag håller bort mitt ansikte lite. Man ska inte stoppa alldeles för länge, utan vi tar en agurk. Nu är det svårt att veta hur den såg ut från början, va? Ja, det var grönt, tror jag. Ja, jo. Men jag tänkte storleksmässigt och så vidare. Den har ändå ganska fast... vad heter det? Konsistens. Mm. Oj! Och det känns ju som det inte blekts jättemycket. Jo. Alltså innan mätet, tänker jag. Den här är dock blivit lite mjukare i skalet, så att säga. Men jag är lite förvånad att det ändå finns färg kvar. Ja. Har vi maxat klorinen på något sätt? Men vad händer med färgen? Ja, den borde ju finnas kvar här. Det ligger något slafs i botten också. Det vita. Mm. Jag tänker inte lukta på det här. Av den enkla anledningen att det är klor och... klorgas är giftigt, liksom. Eller klorin. Jag kan lukta. Gör inte det, Thomas. Den är ju tacksam, så att säga. Alltså, det är ju tacksamt offer. Ja, den ser ju äcklig ut. Ja. Gör den ju. Och apropå äckligt, här har vi en tomat. Oh, den här var lite mer... Mm, den bubblar lite faktiskt. Ja. Här kan vi också tydligt se att färgen har... Den har också sugit åt sig en del, tror jag, för den har ju spruckit liksom här. Mm. Det är som blåsor nästan. Och det här, det är en blåsa här. Ja, det är som ditt ansikte. Alltså det är verkligen som jag vet inte, en brännskada liksom. Mm. Det där ser ju förfärligt ut. Ja, det gör det. Jag kan ändå se att det är som den trängt in, men den tränger inte hela vägen. Det här är ju ändå coolt, på något sätt. Det här ser man verkligen att det har blekt. Men sen är det som liksom klorinen har tappat potensen på något sätt. Mm. Det är liksom bara har slutat själva processen. Mm. För det är ändå ganska mycket röd färg i det här. Mm. Det där har jag. Och det här är nästan lite gelé. Nej. Tomat generellt är faktiskt lite så här geléet. Men det känns mer geléet, tror jag. Ja, nu ska vi ut i godisland där. Vet du vad det ser ut som? Fruktkompott. Cocktail. Ja, exakt. Mm. Det är det jag tänkte. Och vi ser, det sorta här verkar ändå ha klarat sig bra. Medan både de röda, gula, orangea, gröna är liksom finito. Mm. Och det är liksom en gelatingegge här på toppen av isberget, så att säga. Mm. Det här luktar väldigt mycket, men det luktar godis. Ja, lite angenämt faktiskt. Det ser ut som en
stackars morot. Vet du vad jag tycker mest konstigt här? Det är ju att alla har på något sätt fått, förutom den svarta, så har alla fått nästan samma färg på något sätt. Ja. Alltså det har blivit väldigt jämlikt på något sätt. Ja, men vi ser ändå att den läcker av sig lite färg. Mm. Men om vi kollar konsistensen så är det ju... Oh, jävlar! It's just mush. Det här var den häftigaste. Ja, hittills. Det skulle man inte kunna tänka sig bara genom att kolla på att det ska vara så här. Vi lägger upp en tic-tac som ser ut så här nu, Thomas. Satisfying. Det låter inget, va? Nej, jag tror inte det. Är det där var udda? Men det är som att den har löst upp det som håller fast den. Ja. Och vad är det för någonting som håller fast den? Gelatinet. Ja, jag tror det. Jag vet inte om klorin är fettlösligt. I don't know. Det borde ju vara. Här har vi ju... Den här kanske luktar as. Det gör den. Den har liksom fått en gul färg, nästan. Mm. Här har vi lite naturlig färg kvar ändå. Faktiskt. Vilket också förvånar mig lite. Jag har faktiskt så många handskar. Köttet i sig är ju liksom väldigt mört. Mm. Är det? Kan du slita isär det med händerna, tror jag? Nej, det är liksom... Det hålls fast ändå på något sätt. Mm. Det har liksom en vanlig köttkonsistens. Mm. Hade man som människa överlevt ett bad i klorin? Nej, det tror jag inte. Speciellt inte under 30 dagar. Men jag badar ju klorpool hemma. Det är väldigt mycket lägre klorinhalt i det. PPM liksom. Ja. Och här tror jag besvikelsen är ett faktum. Ja. Vi ska se. Alltså... Jag tänker så att färgen hade lossnat lite från någonting, men... Alltså om vi kollar, till och med... Sticken. Sitter kvar. Ja. Och kollar vi konsistens på huvudet. Det är hårt. Hårt. Kanske till och med bara stelnat lite mer. Det är helt opåverkad. Ja, alltså det... Fan, gör. Sticker det fan. Jo, men alltså, tänkte tyget här är också opåverkat. Mm, mm, mm. Håret... Det är blekt från början liksom. Fast är det lite ljusare nu kanske? Jag vet inte. Nu är det lite skillnad på... Ansiktet kanske är lite ljusare. Elsa ska vi ju komma tillbaka i alla fall. Ja. Det är ju en sak som är säker. Vi har lyssnat på er också. Många vill bensin. Men vi måste också hitta ett säkert sätt att förvara dem. Speciellt nu under varma sommarmånader. Så vill man kanske inte bara ha random bensin i lite burkar med olika kemikalier i. Det låter inte som en bra idé tycker jag. Därför väntar vi lite med det. Men har ni andra förslag så skriv gärna en kommentar. Tyckte du det här var roligt eller bara intressant? Ja, tumma upp klippet. Glöm inte att prenumerera om inte ni gör det. Och vi ses ju som vanligt nästa lördag. Och då ska vi ut och fiska. Ha det gott nu. Hej då!